Varmt välkomna ska ni vara till ännu ett Headlines där vi ska prata givetvis en hel del om gårdagen då Manchester United slogs ut ur Champions League till mångas förvåning mot Sevilla, Fredrik Pavlidis. Det är såklart att det här toppar sajterna och tidningarna i Storbritannien. Det blir ganska mycket efterspel på det här också. Det är nog inte bara morgonens rubriker det här om att red faces, att de var liksom röda i ansiktet av och skäms lite och sånt här. Det är ju en... Det får mycket efterspel för United därför att säsongen dog ju lite där och då på Old Trafford igår. Och det får också efterspelet av att Mourinho då, han kör ju med sin här liksom ändamålet helga medlen taktik på något sätt, och det funkar inte när man inte når ändamålet. Då slår det tillbaks ganska hårt, och sen kommer ju med de här utspelen då på presskonferensen efteråt som ju inte har gjort det liksom lättare heller för United-fans som accepterar det. Vi kan väl låta det rulla lite i bakgrunden medan vi surrar, så har ni textning på det också, var Mourinho. Han var ju inte helt glad kan man säga under den här presskonferensen. Det här var inte det enda sekvensen han var riktigt sur. Han var grinig, va? Ja, det var han, och sättet han uttryckte sig på om att de har åkt ut tidigare och sånt här, att han själv har varit med och slagit ut United, gör det inte bättre. Och någonstans i de här situationerna så blir han ju väldigt mycket en... Han faller ju tyngre än andra på grund av att sättet de spelar och sättet de presterar. Och han blir ju nästan en karikatyr på sig själv i de här situationerna. Och den här förlusten då för Manchester United, uttåget ur Champions League, innebär väl då också att Zlatan Ibrahimovic inte har mycket att stanna kvar för? Nej, det är ju det. Och därför slänger jag upp den här gamla rubriken från januari om LA Galaxy. Och är det så att han ska dra till MLS, det är väl lika bra att dra nu. Det här är ju över nu. Det fanns ju de här två stora grejerna han ville vinna. Förstås Champions League som han ju inte har lyckats med trots allt han har vunnit. Och den engelska ligan som då hade gjort ytterligare en av dessa många ligatitlar. Nu är det ju över och det finns ju liksom ingenting. Det finns ju ingenting kvar för honom i United, mer än att han kan liksom, om man vill, träna sig i bättre form och trivs med den biten. Men annars är det ju liksom hans United-karriär har ju fått pyst ut lite, precis som Uniteds säsong. Hans sista stora möjlighet till en stor titel kanske då kan vara fotbolls-VM i Ryssland i sommar, om han hoppar på den, om han är skadefri och så vidare. Det kan bli rysare för förbundskapten Jan Andersson när han får det samtalet från Zlatan att jag är med. Det återstår att se, det där vi fortsätter prata om när vi närmar oss sommaren. Igår så pratade vi då om, angående då United, att Manchester City kan strö salt i såren genom att säkra sin ligatitel när man möter Manchester United här när vi närmar oss vårkanten. Och vi hade en liten omröstning där, Fredrik, också. Ja, vi fortsatte med att blicka framåt då med United som ju lär fortsätta med Mourinho och ställde frågan då, tror du att United kommer att ta titeln från City nästa säsong? För det är ju där någonstans man måste börja sikta nu för dem då. Det var ganska polariserat när det gäller rösterna. 22% valde svarsalternativet absolut. Jag gissar att många av dem röstade före matchen igår. Eventuellt är det några stenhårda United-fans. Flest röster fick dock inte en chans, 30%. Och sen var det lite däremellan då. Men vi får väl se om United verkligen kan utmana nästa år. Kul ändå för de här omröstningarna, få en liten känsla av er där hemma, vad ni tycker, och fotbollskanalens läsare, och få spå lite här om framtiden. José Mourinho och bussen blev ju ett välkänt fenomen för en massa år sedan. Ikväll så kan det vara så att Chelsea kommer att parkera sin buss i Barcelona, för det är dit de kommer för att spela sin retur i Champions League-spelet, och den här bilden är fantastisk. Ja, nu är det Antonio Conte som sitter bakom ratten, och det är Mundo Deportivo, en av de katalanska tidningarna, som har den
idag. Och det är ju ändå, det var ju, Chelsea har ju tidigare kört ut sin buss på Camp Nou då med Mourinho just. Och de förväntar väl sig att det är så Chelsea kommer att spela. Även om Chelsea behöver göra mål, så kan man ju inte räkna med att de går på offensiven. Och Conte har ju just sagt att Chelsea får vara beredda på att lida. Alltså att försöka stå emot Barcelona. Det kommer nog inte att bli vackert. Och någonstans ligger väl förhoppningarna på Hazard i anfallet då, som någon, troligtvis en falsk nia då, att han ska skapa eller förmå att skapa något underverk. Ligger hoppet också på att på något sätt att det är Conte, att han kan uträtta någon så stor då, hans hjärna och engagemang, att det kan bidra till en skräll, om man får kalla det så. Vi såg ju det i första mötet vad han ändå kan åstadkomma med ett för säsongen ganska mediokert Chelsea, och var ju nära att kunna vinna den matchen trots allt hemma. Så att det är klart att han har ju den förmågan, och han har ju gjort det tidigare i så många sammanhang, inte minst med Italien. Så att det är klart att det finns en potential där, men det är väl ganska osannolikt att känns det som att de skulle rubba Barcelona ändå. Men de har ju 1-1 från första mötet. Precis. Men då, Fredrik, vi gick in i åttondelsfinalen här med fem engelska lag. Två är redan borta, och tredje kan ryka då i den här kampen mot Barcelona ikväll. Det har ju diskuterats lite om England på något sätt börjar gå om Spanien, men det var lite för tidigt att ropa på det. Precis, det är väl det som är någonstans kontentan av det, att vi tidigare pratade om ett maktskifte igen. Känslan har ju varit lite det nu när de engelska lagen var så bra i gruppspelet och så vidare, men nu här då med Sevilla då, som ju tog sig vidare igår, och sen så har man Real Madrid markerade sin närvaro, och Barcelona väntas då ju gå vidare också, så att i slutändan kommer troligen i alla fall Spanien ha fler lag, och så att alldeles för tidigt, så kan vi säga i alla fall, så långt kan vi sträcka oss att tala om ett maktskifte. Och då symboliserade vi det här på något sätt, den här första sidan för Marca med efter gårdagen då, en härlig första sida måste jag säga, för alla Sevilla fans, ja. Annat. Ser du ett Big Ben också i den liksom formationen där med Ben Yedder ovanpå, att det är som tornet Big Ben också? Okej, jag fantiserar om det i bloggen. Det är underbart ju. Ja, det kan vara så. Ja, jag bara spekulerar i det. Okej. Nej, men det gillar jag. Det kan mycket väl vara så. Du gillar mig första sidan ännu mer om det är så det är. Hörru Sevilla, vidare. Det är inte Paris Saint-Germain, och vi ska snacka lite om det gänget nu, och vi startar med första sidan från L'Équipe. På tal om vad det kan efterdyningar av en Champions League-sorti, och så pratar man ju väldigt mycket i franska tidningarna. Det är spekulationer om tränare, spekulationer om Neymar. L'Équipe idag, de är Verratti. Kommer han att stanna? Det är den ena frågan man ställer sig. Och dels den andra frågan är, har han huvud nog att bli den stora spelaren han har potential att bli? Så där har man ju ett grepp som liksom fortsätter och rullar på. I Le Parisien har man en annan ganska rolig grej, och vi gillar ju grafik, och de har ju då det här idag. Och det är att det står ju då ett lag och tre klaner, eller tre grupperingar. Mm. Och så har man gjort då den här grupperingen och satt in spelarna. Visst är den tjusig? Ja, det här är ju din, det vet jag, både du och jag gillar ju sånt här. Extremt läsvänligt och härligt att gå igenom vem tillhör vilken grupp och så vidare. Precis, och där finns en historik. Innan pratade man om att 2012 att det var italienarna som dominerade det här liksom nya PSG. Att det var som en stat i staten med italienarna i klubben. Sen skriver de då i historieskrivning här, sen kom Zlatan. Han tog över allt. Han var den dominerande, helt dominerande figuren i omklädningsrummet. Och efter honom har det uppstått ett vakuum, liksom en maktkamp i det närmaste. Och därav de här tre grupperna, där vi till vänster ser argentinarna.
med Pastore, Lo Celso, Di Maria, Cavani. Det är inte bara Argentina alltså, utan det är andra, en sydamerikansk influens. Brasilianerna längst upp där, Alves, Thiago Silva, Neymar, Marquinhos, och sen har placerat in Trapp där också. Och sen den tredje gruppen där ner till vänster, man har då italienarna då med Rabiot, Mbappé, Kimpembe och Kurzawa, och även Draxler dras dit. Sen ser man några utspridda spelare som inte är riktigt i någon grupp då, som Thiago Motta, han är ganska självständig i det här och liksom är så lite utanför, och Ben Arfa och så här. Huvudsakligt ser man det som någonting negativt, att det också märktes inför matchen mot Real Madrid, att det är uppdelat, att det snarare får kan få liksom risken för splittring då. Ja, de får jobba för lagsammanhållning helt enkelt, PSG, och komma tillbaka i Champions League nästa år. Spännande blir det att följa ikväll, framförallt kanske då Barcelona mot Chelsea i Champions League-spelet. Det kommer vi antagligen prata om när vi är tillbaka imorgon igen. Tack för nu, Fredrik, och tack alla ni som har tittat. Vi ses.